Tja, Max Nyman, och välkomna till det här lilla stället. Jag har precis fått en inbjudan att vara en praoelev på en restaurang. Ah, shit, hej! Här är du ju! Bleep, bleep, bleep! You, bleep, bleep, bleep! Han heter han, Gordon Ramsay, så bleep, bleep! Okej. Ska du hjälpa mig att hålla en restaurang nu? Nej. Jo, det ska jag göra faktiskt. Välkommen. Jag bara skämtar. Vi brukar skämta med nya rekryter så här, som kommer till min restaurang. Ja, okej. Det är så här, nya mobboffret är jag nu liksom. Det är du, fresh fish. Eller? Okej. Idag ska jag lära dig allt om min fina restaurang nämligen. Så om du följer med mig i bussen här så ska vi... Oh. Du blir delägare idag nämligen. Ja, det var gick snabbt. Jag var praoelev för en sekund sen. Ja, men nu skriver vi på kontraktet här. Din själ plus... ja, det blir bra. Ja, så, fan skitbra. Det här är Windows 10 Edition på Minecraft och det här heter Restaurant Simulator. Så nu är vi i Career Mode. Nu kommer det ploppa in en massa gubbar här. Mm. Så om... Har du en pickaxe i inventoriet? Japp, det. En Omni-harvester. Ja, precis. Man harvestar grejer med den. Så nu ser vi här att den här typen här, han vill ha morot. Åh, jävlar, det vill han, ja. Ja. Ja, och så går vi ut hit och så ser vi då att ja, men det finns fan morot här. Så vi vill harvestar den skiten. Ja. Så kommer det växa upp nytt här automatiskt. Och så ska jag ge henne morot, då. Jag ska ge morot. Jag kan ge en andra morot. Nam nam. Så. Och den här också. Nam nam. Ja. Så. Alla vill ha morotar. Det här kommer gå ut på. Du vill se pengarna längst ner. Vi har 9 spänn. Och för att uppgradera den här är det 20 spänn. Karoten. Åh, okej. Och då går den snabbare då, eller? Precis. Och på den här listan här ute, här är ju menyn. Så här ser vi alla grejerna som vi kan göra. Så vi får liksom välja den vi tycker är enklast att göra, helt enkelt. Men, vadå? Ja, betyder det att du har en restaurang som hållit på i flera år än så länge? Och du har verkligen så här top business liksom. Och det enda du säljer är en jävla morot. Det är därför det går så bra! Folk går in hit för att få bättre syn. Hur går de hit för morotar? Men hur köper vi någonting? Vi köper en ny grej till menyn liksom? Vi har trickat på knappen helt enkelt. Så okay, om vi vill ha melon så kostar det 10 spänn. Det har vi ju faktiskt. Okej. Då kan vi göra bröd. Oh. Men vad tror du? Melon... Vad ger mest pengar? För du är erfaren liksom. Jag vet inte. Så jag håller inte så mycket koll på priserna och så, vet du, i min restaurang. Jag bara håller på och ger dem en massa mat. Och nu måste de ha mat, de är arga nu. Åh, jäklar. Åh, de har den här loading baren. Är det hur sura de är liksom? Det är hur sura de är, exakt. Nej, men vi kan väl typ köpa någonting. För nu har vi 27 spänn. Ska vi uppgradera moroten eller ska vi köpa typ beetroot eller wheat? Jag tycker om beetroot eller wheat. Wheat borde ju vara bra, för det är ett extra crafting-steg där, eller? Ja, det blir det ju. Och man har crafting table vid de här villagerna. Men då känns det som att det borde bli dyrare ifall vi hookar den. Exakt, vi kommer att tjäna mer pengar på den. Ja, det blir bra. Så då är det bara att harvesta den och så gör du bröd och så får vi se. Nu har vi 11 spänn. Det kostar 50 för att uppgradera den, så det kan vara värt sen. Jag tycker vi nästan satsar på att uppgradera den verkligen. Direkt. Varsågod, här får ni bättre syn. Ah, nej, du vill inte ha bättre syn, du var hungrig, nej. Bara. Vem fan går inte i en restaurang för att vara hungrig? Han är sugen på kolhydrater. Oj, vi behöver en till. Vi har inte fler. Han kan inte kräva så här grejer. Vi kommer gå i konkurs! alla de här vill ha bröd. En vill ha bröd på huvudet och en vill ha bröd bredvid huvudet. Vad betyder det? Nej, han vill ha på huvudet! Och en annan vill också ha bröd. Åh, vilken idiot! Men alla vill ha bröd, vi måste uppgradera den här. Hur mycket kostar det? 50? Jag vet inte råd. Ja, men det har... Snart, om vi typ säljer några bröd till. Alltså, vi har... Nu. Ta bröd. Fixa bröd, Stamside! Bröd, du! Stressigt! Han är skitsur nu, han måste ha bröd! Han är så jävla sur på bröd! Jävla sur han är! Ja, här har du! Så, 26 spänn har vi nu. Nu är det lugnt igen. 26 spänn, jag tror inte vi kommer hinna de där jävlarna. Ja, men om den går längst ner, kommer de dra då och ge dåliga hjälprecensioner? Jag tror de bara drar faktiskt. Ah, okej. Okay. Så egentligen kan vi bara, vi kan gå ut och så sätter vi oss här i... Alltså, vi behöver inte. Kan vi slå ner dem liksom, att de är dåliga gäster liksom, bara? Här, fan! Vad tar det här? Kan du ta brödet ur dem? Ja, exakt. Varför vill han ha ett bröd på sitt huvud istället för sidan huvudet som alla andra har? Ja, det är helt idiotiskt. Han försöker vara hit den snubben liksom. Det är ju helt jävla orimligt att de vill ha det. Här är fire respect. Man kan uppgradera ugnarna så de går snabbare. Ah, det är nice. Det är cool. Nu har vi vet det. Jag har fixat. Ja, gött, härligt. Du är en bra arbetare där. Just det, du är ju ägare av restaurangen. Det är tvärtom, du ska säga det till mig. Oj,
Nu tog jag han som var grön istället för röd. Jag är inte bra på tycoon och prioritera. Det är en snubbe som är asur att han inte fått sådana grejer. Och du bara, här får du nya kunder. Och han här vill ha bådock, du. Ge han ett bröd, annars kommer vi förlora den här kunden. För jag gav vi har inget bröd! Vi behöver mer bröd! Det vi skulle kunna göra, vi alltså väntar på den här, det är att köpa något annat för att tjäna in pengar. Typ... Vi kan köpa någonting här då, typ melon. Ja. Det är ju lätt att skaffa också, vi köper det. Ja, vi köper melon. Och så kan vi uppgradera melonen också. Oh, det är bra. Man får typ 6 miljoner. Miljoner av att köpa det där. Okay, ja, men det kommer en till bröd här. Det är faktiskt jävligt bra också om vi kör mer olika grejer. Bara på grund av att då kommer de inte bara vilja ha bröd. Just det. Precis. Ta harvest där. Åh, det går så segt. Nu har vi 36 spänn. Snart kan vi uppgradera wheaten. Den här snubben har morot. Då tar jag ge henne morot. Håller du på med bröden så håller jag på med allt igen. Ja, det tar så jävla lång tid det här. Vi måste uppgradera den. Har du inte någon bank vi kan råda någonstans? Ja, exakt. Det är så vi tänker när vi är restaurangägare. Vart är banken vi kan råda? Är det en granne med oss? Det är ju enkelt. Ska vi gå tillbaka till lunchen? Vi kan... Eller vi väntar nu tills vi kan uppgradera bröden, tycker jag. För att bröden ger mycket pengar. Det är bara att de måste uppgraderas väldigt mycket. Ja, precis. För den här nu. Vi och kommer nog få 50 spänn snart. 39. Ja, men det är jättelite. Ja, exakt. Och jag är redo med allting annat vi äger, så att... Yes. Så länge det bara är bröden som drar upp det så... Bröd! Där har 50 spänn uppgraderat brödjäveln! Nu är brödjäveln uppgraderad! Gött, härligt. Jag köper den här. Hur snabbt går det? Ja, det går inte snabbt alltså. Jag tar upp och harvest allt igen så länge. Det tar 32 sekunder. Kan du göra det? Nej, det går ganska fort där. Nu är det snart uppe. Okay, jag ger det är fan fett värt här. Är det fett värt? Åh, jävlar! Det är riktigt snabbt, du. Ja. Vi kan... nej, det kostar 75 nästa gång, så den uppgraderar vi inte nästa gång. Så, vi ska se. Bröd har vi där. Sen har du morot. Har du melon, eller? Ja, jag har melon. Och så tar du till bröd där ute. Ja, han där var morot och bröd, så att han ger nog extra mycket. Ja, nice! 17 spänn redan! Fan, vi är ju rika, ju. Jag blir asgrymma, ju. Hur är det, liksom, hur klarar du dig innan jag kommer hit, liksom? Alltså, det var ju mest bara morot, så att jag tog ju det chill och sådär. Jag kan ju inte betala räkningen hemma, men det är mycket bättre nu när jag har hjälp. Det har min delägare med mig. Det var mest det som bara morot. Det var bokstavligen bara morot. Det fanns inget jävla. Ja, du tog morot där. Ja. Okej, vi måste köpa något annat nu också. Vi kör beetroot också. Okej. Men då gör man beetroot soppa, ja. Precis. Då behöver du den här skålen som ligger här borta. Man måste ju soppa med det här. Ja, så ligger det skål där. Här hänger det skål. Hänger det skål? Ja, där borta. Alltså man måste... Ja, den kommer fram där till den här. Ja, precis. Så det finns oändligt med skålar. Men hur gör en beetroot-soppa? Lägger bara en beetroot i den eller? Kolla blåboken. Gröna just, jag kan ju kolla där, ja. Det är så många beetroots. Jävlar. Han vill ha beetroot, en beetroot-soppa och en sån jävel. Jäklar. Nej! Den snubben måste fan vänta. Jag väntar tills jag har hela orden redo, för annars kan ju han försvinna innan. Och då har jag gett grejer till honom. Fast det kommer alltid kunder som vill ha grejer. Jo, men alltså, den snubben har tre grejer. Om jag ger han bara bröd och sen sticker han, då drar jag med mitt bröd. Den jäveln. Ja, helt dum i rånar oss liksom praktiskt. Vad är det så, vi ska samla ihop till nu egentligen? Jag kör beetroot-soppa och beetroot på honom. Tack så mycket. Ja. Han gav ganska mycket. Bröd och beetroot till den här i mitten. Ja, jag har beetroot på honom. Den andra behöver beetroot-soppa, det fixar jag. Ah. Ah, det är jätteröd! Han sticker nu! Åh nej! Ja, okej då. Hej då! Ska vi uppgradera någonting? Vi kanske behöver mer beetroot-uppgradering, tror jag. Fast det har vi inte råd med just nu. Ja, det är nästa grej vi köper. Ja, för det är wheaten och beetrooten som vi borde uppgradera härnäst. Ja, jo, exakt. Och specifikt beetrooten, för att de vill ju alla ha soppor. Då kör vi uppgradering på den då. Så. Japp, gött. Nej. Ja, så nästa blir ju brödet då. Japp, jag tar och lagar beetrootsoppar upp. Håller du i köks länge. Yes. Beetrootsoppa till han och beetrootsoppa till han i mitten. Ja, då har vi, ska vi se, han vill ha beetroot-soppa och han här vill ha beetroot. Fan, det här går bra nu, du. Åh, nu han behöver till beetroot-soppa, alltså. Åh, nej! Men det här med bröd, det går ganska bra. Rapa lite.
Ja, och beetrooten växer ganska snabbt nu, så att det är ganska lugnt med detta. 33 spänn, det går fan framåt det här nu. Ja, vi är fan asgrymma nu. Nu behöver vi betröta och betrötsoppa. En betröta? Och betrötsoppa. Ja, vad bra. Okej, jag har betröta, soppa, men inte... Ja, den här behöver... När jag körde det här på min kanal så klagade de asmycket på mig att det inte hette betröta. Liksom, jag vet det, men folk hör inte att jag skämtar. Och du menar att det inte heter två, det? Två soppor, två betröta. Okej, okay. Betröta och betsoppa. Det är typ ingen som vill ha morot längre. Alla vill bara ha beetroot. Ja, exakt. Alla vill ha det nya på menyn liksom. Men vi har 67 spänn. Snart kan vi uppgradera den där ju. Ja. Betröta nästan va? Jo, det är nog bäst att uppgradera den igen. Just. Ja, för den här brödet går ganska lugnt nu. Ja. Jag måste bara vänta på betrötan. Det är ingen som vill ha bröd här ens. Antingen det eller så... Om vi köper någonting nytt som inte behövs tillagas. Då ja. Kanske betröta inte behöver vara så jävla noga med. För då kanske alla vill ha det nya. Varför det är så nytt. Ja. Ja, precis. För det är ingen som vill ha bröd. Det går inte att hålla det i handen. Vill du ha bröd? Nej, du vill inte ha bröd. Vill du ha bröd? Nej, du vill inte ha bröd. Jävlar, alla vill bara ha en beetroot-grej. Ja, men de har hört hur god den är. Ja, och här är soppan. Kom igen, kom igen, kom igen. Oh yeah! 98 spänn! Jävlar du! Idag blir jag trött, eller? Ja, ja. Woo! Wow, jävlar. Som att det var det värsta partiet. Ja, det är värsta partiet ju. Jag tycker att det här spelet är roligt faktiskt. Jag tycker att det här är jävligt kul. Jag hade kunnat spela hur länge som helst. Ja. Det här är ju fan skitbra. Till kund och så betröta. Två betröta. Ja, jag är strax redo med betröta. Do you have... Där är melonen. Är det bara... Ja, melon kan jag dra in. Alla med. Ja, nice. Så två soppor. Tre soppor. Fy fan, idioter. Ja, det är ju mycket soppor som helst. De får sluta ge. Men nu har du betröta. Jag kan fixa också. Jag är duktig, ja. Ja, gör det du. Det bara... finns två stycken betrötsoppa nu. Jajamän! Så vi ser. Då tar vi den och kostar 100 nästan. Ja, jag kan ta och göra bröd så länge jag bara har på mig. Ja, men exakt. Det är ändå bra att du bara har det på sig så att man alltid har. Och här har nu har du ju betröter som det bara sprutar ut. Jag tar och gör en till betrötsoppa. Ja, soppan vill han ha en orange där. Och sen är det en som bara vill ha en bet. Men alla vill ju ha sådana där. Nu är det ingen som vill ha bröd och något annat. Nej. Vad är, alltså, vad är grejen med dem? Varför är, är våran sån soppa så jävla god? Så. Det måste vara världens bästa soppa. Ja, det måste vara det. Det finns inget annat kan vara. Jag lämnar den med betröta så. Ja, jag har morot och den där andra så att det är bara sweet. Betröta. Då ska du få tre sådana. Jag lägger dem ute, sådana här betröta. Så kan du göra soppa. Ja, ja, jag tar ju soppa här. Hoppar in i köket, hämtar skålen. Ja. Här har vi den. Och så där, det var trevligt. Nu har vi en röd soppa där. Ja, den kommer vi nog inte in nu. Nej, nu kommer en tredje kund in. Vill han ha bröd? Jag håller brödet. Nej. Jag ska göra soppa till gula här. Ja. Soppa. Tack så mycket. 120 spänn har vi nu. Hur mycket som helst. Vi kan uppgradera beetroot igen. Ja, gör det. Kör hårt. Vi gör det. Det kommer krävas. Och sen när vi har tjänat lite mer nu, då kan vi börja köpa något annat. Vi kan köpa precis vad som helst. Ja. Kanske vad som helst i hela världen. Exakt. Vad som helst ska jag köpa. Precis vad som helst. En helikopter. Nej, inte det. Nej, inte en helikopter. Det är det enda vi inte kan köpa. En betrötstoppa. Den här var bara en sån. Ja, jag matar han med beetroot här. Kom in här, kör jag. Och så kom soppa till honom. Davids och Marcus restaurang, här serverar vi bröd och melon. Vad säger du om att ta något annat nu? Potatis? Jag tycker... potatis, det var ju ändå ganska bra, eller? Jag tror man steker den. Ja, okej, okej. Har vi någonting som är liksom bara standard? Typ pumpkin... Nej, vad står det? Pumpkin pie, säger jag. Ja. Vi har ägg är väl till tårta kan jag tänka. Men vi kollar på listan. Vad har vi med ägg? Det är tårta och pumpkin pie, va? Har vi någonting här som inte behövs fixas till? Eller fisk kan vi ta. Det är ganska bra. För det är bara... stekt fisk. Ja, exakt. Det är bara steka liksom.
Då kör vi fisken då. Kör vi fisken. Ja, vi måste faktiskt döda fisken. Och så steker vi skiten här ute. Så. Jävlar vad den här snubben har mycket för sig. Ja, vi måste ta alla de här beetroot-grejerna alltså. Ja, oh shit, jag har inte gjort bröd på länge. Alltså jag tar och väntar in detta, säger jag. Jag tar och väntar in lite grann tills vi har jättemånga beetroot-soppor. Och sen tar vi bara pang, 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 pang genom alla liksom. Det är fan värt. Det är typ värt bara på grund av att de drar ju så jävla snabbt. Ja. Du har den här bakom också. Plocka upp den, ligg och skräpar. Bra, 5 sekunders regeln var det där. Ja, ah, okej, okay, bra, då klarar han sig. Är det som mina fisk? Ja, det ska du få. Varsågod. Skitbra går detta. Är jag den bästa prao-eleven du har haft eller? Ja, du är delägare nu direkt så det är ju... det är jävla snabbt du. Men jag antar att jag var bara så bra. Det var ju så att jag hörde ju, fick ditt CV. Jag snodde det på Facebook och så... Du snodde CV:t. Ja. Den här snubben vill ha fisk du. Ja, då dödar vi fisken. Kja! Oj, jag simmade. Men vad är det här för jävla skit? Jag gjorde 2 soppor och så gav jag en snubben soppar och tog han bara 2 och drog. Vilken jävel alltså. Jävla jävel, här får du fisk. Gå hem och berätta för andra att du är nöjd. Soppa behöver vi till den där. Jag gjorde faktiskt inte 2. Jag ljög, han snodde inte. Ah. Så, nu har vi soppat honom. Han är redo. Yes. Nu kommer en till snubbe. Han vill också soppa du upp. Tar vi soppat honom. Soppa torsk. Här har du soppar du. Han vill ha fisk. Du vill ha en sån där. Perfekt. Jäklar vad snabbt det går nu. Vi kan ju uppgradera fisken nästan. Ja, det är nog bättre. Uppgradera fisk även. Yes, då kör vi där. Vad hade fan 149 spänn. Jäklar. Fan, vi är ju rika som fan. Ja, som troll. Jag har massor soppor där redan nu. 2 sen. Ja. En, jag kan göra en till fisk. Nu. Ja, jag snodde din... Jag spottar ut rödbetan. Jag kan egentligen bara stå här och... Hur långt det tar för fisken? 12 sekunder. Ja, men då får jag gå in och steka så länge. Ja, jag har sett det. Det är ganska lugnt. Och så går jag dit och så mördar jag fisk. Ingen vill ha bröd längre. Men folk vill ha ganska olika grejer nu, dock ändå. Ja, det är bra. De försöker variera lite. Ja. Slipper vi göra mer arbete. Ja. Det går fan. Ja, han vill ha fisk du. Ja, det är fiskar vi. Vad roligt. Jag borde fan bli komiker. Ja. Bröd! Ja, bröd. Jag har bröd. Jag har bröd. Han är redo. Jag kan göra mer bröd till mig. Ja, do it. Så, jag har 2 bröd till. Kan man uppgradera någonting så här utanför någonting? Typ att, eller hur får vi stjärnor? Typ? För vi har att vi uppgraderar grejerna, liksom. Stationerna. Ja, okej. Det är inte ju populär, liksom. Nej, precis. Så, ja. Det är lite konstigt där. Men så är det i restaurangbranschen. Har jag ju lärt mig under mina år. Under mina 40 år som restaurangägare. Jag serverar de här utifrån, liksom. Kommer en random snubbe på utsidan och bara, hej, jag vill ha lite melon, eller? Ja, han öppnar rocken och visar på. Ja, han är väl ha melon och bröd. Så. Men jag tänkte, har vi inte någonting så här typ merchandise eller någonting? Eller inte merchandise, men finns det inte något sätt att typ advertisa den här shoppen liksom, så att det kommer mer kunder eller att de vill ha typ dyra grejer eller jag vet inte. Jag vet inte, vi får ju göra en tråd på Reddit kanske. Ja, gör det under tiden av den här inspelningen så vi hinner läsa. Ja, jag går in och så kommer riktiga människor in. Men nej, jag vet inte hur man får fler människor. Jag tror det bara är de här 3 slottarna. Och sen, alltså vi kan ju skaffa typ så här, grisar och sånt. Vi har nästan 200 spänn. Ja, just det, ja. Det kan vi se. Så vi har rabbits, cows, det får man ju mjölk av och kött. Du vill ha en sån och en sån. Men så här, pig då? Pig är bra. Då är ju bara stekt fläsk ju. Ja, det är skitbra. Då tar pig. Vi pig. Och sen kan jag uppgradera piggen också. Oh, hur uppgraderar man en pig? Är det verkligen med naturliga medel? För vi vill ju vara så här liksom... Ja, det är lite GMO i det, men bara lite. GMO är ett ämne tydligen. Ja. Vad gött. Vill du ha en tillagad torsk? Vill du ha? Vill han inte ha en rödbetssoppa? För att det var väldigt hett förr i tiden.
Nej, det är ute nu. Det går fort i restaurangbranschen. Alla bara vill ha bröd och skit istället. Skit? Ja, bara massa skit vill de ha. Ja. Man bara ger sig. Vill du ha, göra lite soppa kanske? Alltså jag funderar ju på om det till och med typ går snabbare att ha bara en grej och allt jag har den. Ja, antagligen. Alltså bara för att det, då behöver du bara ha rest en grej och så kan du bara direkt ta alla order och då får du kunder snabbare istället. Ja, precis. Det är lite tråkigare om man kör en grej bara, men man kan ju. Ja, jo, exakt. Det blir ju tråkigare. Självklart. Ja, håller du på att grilla fisk eller? Ja, det var där, kött där någonstans. Här finns fisk. Och sen är bröd. Så, tog jag dem. Och du ska bara ha de här två, ja. Alltså de här enkla kunderna, de är bäst. Så bara, jag vill bara ha en morot och en melon, tack. Ja, jag vill bara ha en morot, va? Ja. Tråkiga kunder. Det är bra för oss, men det är inte alls bra för oss. För att vi får ju mindre pengar. Men... Man kan ju liksom gå in på ICA och köpa morot och sånt. Ja, exakt. Varför går man till en restaurang och beställer morot? Ja, och, en morot och en melon, tack. Ja, men en morotskalle, liksom. Den där... Han här vill ha bröd och allt möjligt i hela skiten. Alltså. I hela skiten? Ja, jag har soppor och skit. I skiten. I skiten. Du har det. Nej, det har jag inte alls. Jag tänkte inte på vad du sa. Men är det ingen som vill ha min kött, eller? Ja, om man ger dem en grej så blir de villigare att stanna längre. Ja, det är bra i sig. Så den här snubben var nära på att dö, men bara för att vi... Får han att stanna längre så. Mm. Fan vad fisk alla vill ha då. Ja, fisk är det nya, ut med dem. Ska jag uppgradera fisk eller ska jag köra något annat? Jag är CEO av det här företaget nu, så att du måste fan jobba hårdare alltså, för att annars så vi kommer ju fan gå i konkurs och du jobbar så hela slut. It's fine. It's fine. Vad är det här då? Mjölk? Här att... Ja, det där tänker jag, det är väl till tårta. Du, vi har hur mycket pengar som helst. Om du vill uppgradera din fisk så... Ja... Egentligen, vi uppgraderar fisken. Ja, uppgraderar fisken. Kan jag stå och kötta bara? Kötta ja. Fisk. Kötta fisk. Next! Tre uppgraderingar till så får vi en stjärn i restaurang. Det är perfekt. Oh! Det är ganska bra faktiskt. Ja, en stjärna vet du. Det är lyxrestaurang. Jag gillar att vi har noll stjärnor just nu. Alltså det är så himla dålig restaurang just nu. Fast, ja, det är ändå sant. Om folk går hit för att köpa morötter liksom bara, då är det fan en ganska dålig restaurang. Nej. Det var en världskänd restaurang. Den fick 5 stjärnor i Michelin-guiden. Ja du, nu försöker du bara försvara din business under tiden du är i den. Det är skitdåligt. Ingen vill komma hit. Nu har jag fisk och vi har den och vi har bröd. Du är jätteglad, tack så mycket, hej då. Sen har vi en sån där. Och sen vill du ha en rödbetssoppa. Ja, det har vi slut på just nu så du får vänta. Jag har det på mig i fickan, den har legat där i 3 timmar. Ja, om vi behöver en till. Ja. Men jag är redo med en här. Fan, man kutar fram och tillbaka. Kan man effektivisera det här på något sätt om man är flera? Att man liksom, en står vid brödet till exempel. Det blir tråkigt för den som håller på, men... Jag tror att det borde gå att en står i kassan och de andra bara kastar grejer på den som står i kassan, så har den alltid ett inventory och grejer. Typ så. Jag tror att det hade varit jävligt kul faktiskt. Fan, jag måste övertala alla mina vänner att skaffa Windows 10 Edition. Jag trodde aldrig den dagen skulle komma. Då var jag tvungen att övertala alla mina vänner att spela Java Edition till att spela ett Windows 10 Edition bara för det här spelet. Alltså, grejen är att om man har vanliga, då får man det gratis. Om man har vanliga Java. Jo, fast inte längre. De har tagit bort det. Nej! Så att jag måste övertala dem att köpa skiten. Alltså, jag tycker faktiskt Java Edition är jävligt bra, men bara till de här grejerna typ. Alltså, jag håller med. Till de här mapsen, för att de som skapar maps till det här, de får ju pengar för det, vilket gör att mapsen blir 1000 gånger bättre. Ja, det blir bra. Och det är ju det absolut bästa med Windows 10 Edition liksom. Du vill ha betröta och en morot. Men jag älskar Overwatch. Eller inte Overwatch. Det gör jag med. Det gör inte jag. Men jag älskar Overcooked. Ja, det är kul. Det borde vi köra. Det borde vi köra någon gång.
Men jag älskar det så jävla mycket. Och det här är ju i princip Overcooked, för att det är en restaurang. Så. Och där har vi titeln på videon. Overcooked i Minecraft. Overcooked i Minecraft. Vad kan det, hur kan det se ut? Jo, exakt så här. Vad är det? Alltså, jag kan gå jättelångt bak. Vad händer om jag... Det är en stor vetefarm här borta. Kan jag plocka det? Prova. Nej, det går inte. Men vadå, varför kan jag inte plocka detta om jag har världens största vetefarm at my disposal? Ja, det är ju helt idiotiskt. Vi har en hel stad här ute. Jag vill jobba på bensinmacken där borta. Alltså, kan vi byta jobb? Hoppas det. Så vi skiter det detta jobbet och dra. Det är kanske en teaser för andra kartor. Det hade varit coolt om de gjorde fler sådana. Bensinmax Simulator. Ja. För att sälja sket med korvar och... Men om vi går typ... Där har vi rabbits, okej. Okay. Där är grisen. Vi kan inte komma ut från den här ytan. Det är väl låst i våra egna... Vad är det här? Guld? Ja, jag vet inte vad man ska... Jo, men det är till meloder och skit, va? Jag anlockar guld. Mystery melons. Tog du guldet? Ja. Eller bra? Ja. Ja, det risade. Det är lysande. Ja, så man ska lägga det i ugnen och sen till få glistering mellan. Så... Ja, det blir det väl. Ja, eller glistering mellan finns inte med, va? Nej, det finns golden carrot finns med. Ja, då är det den då. Golden carrot. Ja, den kan vi göra nu, precis. Så hur gör vi då? Ska man... Jag håller på att grilla guld just nu. Ja, då tar man den och gör den till guldklimpar och sen lägger ihop den med morötter. Jag ska grilla guld en gång till. First star unlocked! Oh yeah! Okej, jag har guldmorötter nu. Ja, nu har vi guldmalm, så då smälter man det och sen gör man nuggets av det. Ja, nuggets. Så här, jag ger han den och den. Hur mycket pengar får vi för det? 90 spänn, eller? Det är good shit i så fall. 90 där har vi, 94. Åh, men nu blir det stenar istället. Eller? Varför är det ja, jag har ju uppgraderat. Den visar väl på det. Aha. Då kommer det guld där sen. Ja, det kom guld där nu. Så jag tar och lägger in det. Nu är det någon slags glistering morot. Ja, men det är lugnt. Jag fixar glistering morot, hur? Oh yeah! Vet du vad? Då uppgraderar jag wheaten här. Jag har två syn glistering morot. Vi behöver en grej till honom också däremot. Fläsk. Jag går och steker fläsk. Jag måste mörda grisen först. Så säger man inte till kunden liksom, bara ah, det är lugnt kunden, jag ska bara gå här bak och slakta grisen. Du bara går bak liksom, så hör man så bara hur är grisen, du vet, och sådär. Och här kommer fläsket liksom, helt nytt. Blir man inte så sugen kanske? Vad vill du ha, lille vän? Vill du ha fisk? Ja, men det har jag här. Vill du ha en betröta? Oj, så jag fixar ju allt själv här ju! Nej, men jag fixar ju glistering mellan och det är jättesvårt att fixa. Fast det är inte ens något som finns på menyn, så att... Vad bra då. Nu gör jag några fler morötare. Så där. Jag tar och lägger in ännu mer guld i ugnen. Och så tar vi och gör ännu mer glistering. Nu har jag fyra stycken gyllene morötter. Ja. Och han vill ha en gyllene... Har du en gyllene morot? Va fan, varför du gyllene morot? Låt mig göra någonting. Det är nu när man har mycket grejer som det börjar bli stressigt. Men det är också nu som vi börjar tjäna oss mycket pengar. Ja, jo, exakt. Jag råder fläsk, jag lägger en torsk. Jag vill ju testa att gå på utflykt, om det går. Ja, vi kan säkert bugga oss igenom. Eller ja, game mode. Ja, det är sant. Vi hade ju kunnat bugga oss igenom. Vi sitter fast i den här restaurangen. Vi måste ta oss ut härifrån. Vi måste bunka oss igenom väggen. Liksom. Det är så det går till. Nu har jag fem stycken. Eller nio stycken. Eller jaha! Fisting. Det är ju swinebrei. Det är det enda jag har fokuserat på. Du vill ha fisk och du vill ha bröd. Bröd. Och det är lite stressigt faktiskt. Mm. Jag känner att jag börjar... Liksom, åldern börjar gå snabbare nu. Liksom. Åldern. Ja, exakt. Man blir äldre snabbare om man är stressad liksom. Ja, det är klart. Man blir gråhårig. Ja. Ah, jag gör så mycket arbete här, du. Ja, jag med. Spyr fram tillbaka. Rödbetssoppa, coming up. Här har du, ja. Coming up. Du vill ha en sån där och en fisk. Har vi en fisk redo? Det har vi inte. Jag går fiskar en fisk. Jag går fiskar en fisk. Borde egentligen stå och bara kötta fisk där. Lägg i fisken. Fisk.
och betrötsoppa. Ja, jag kan fixa betrötsoppa. Ja, bra skit. Det här är typ lika stressande som Overwatch. Overwatch är det, just det, så heter det. Ja, exakt. Så där har vi honom. Vad vill du ha, en sån och en? En fläsk! Ja, men det har jag på mig. En fläsk. Mm, och du vill ha en fäsk. Ja, jag hinner kanske inte med den där fisken. Så kan vi ge en någon så här complimentary liksom under tiden. Nej, jag kommer alltså, dra. Alltså, varför blir jag så sur? Du blir så sur för att han inte får mat liksom. Nej, exakt. Varför inte få någon jävla mat på 100 år så behöver inte bli ledsen liksom. Nej. Han behöver inte bli hungrig heller. Just nu så ser det ut som att vi har kört i 31 minuter. Jävlar, vi har kört för länge, du. Det går inte att ladda upp så här långa videos på YouTube. Nej, det är gräns på 31 minuter. Nej, du får skita i allt. Vi börjar om från början. Ja, vi gör. Nej, i alla fall, tack så himla mycket för alla som har kollat. Tack så mycket till UFO som har varit med. Ja, så här för nästa gång. Hans kanal finns också i beskrivningen om ni vill se in vad han har gjort. Han har också gjort en video på detta, så om ni vill se mer av det så finns det också där. Tjoho! Ha det så bra. Och hej då! Hej då!